Doktorn Therese Andersson från Jota stämmer skådespelerskan Gwyneth Paltrow, 46, på drygt 28 miljoner kronor efter en krasch i en skidbacke i The Valley, Jota. I stämningsansökan uppger Therese Andersson att Gwyneth Paltrow ska ha kommit i en rasande fart och åkt på honom bakifrån. Den påstådda olyckan ska ha ägt rum den 26 februari 2016, och Terje Andersson ska ha ådragit sig flera allvarliga skador, bland annat 4 brutna revben och en hjärnskada. Gwyneth Paltrow tog skidlektion. Telegraph skriver att Gwyneth Paltrow tog en skidlektion i en grönbacke med sin skidinstruktör, Erik Christiansen, när olyckan inträffade. Enligt stämningsansökan ska hon ha rest sig upp, kört iväg och lämnat den skadade Therese Andersson i backen. Även skidinstruktören ska ha sett honom, men valt att åka därifrån för att sedan beskylla honom för att ha orsakat kraschen. Även han stäms nu på pengar. Therese Andersson anser att Gwyneth Paltrow åkt alldeles för fort utifrån sin förmåga i den gröna backen och att hon även varit distraherad. Telegraph har varit i kontakt med Gwyneth Paltrows advokater som avböjt att kommentera fallet.